God morgon, gott folk. Jag är fortfarande på Kära. Men nu så börjar den här tracken jag ska göra, som jag pratade i förra videon lite lätt när jag försökte tillstånd och sånt. Så nu så ska vi vandra. Förhoppningsvis om allting, om jag kommer in i parken och allting, att jag har sökt rätt tillstånd, då kommer jag in. Så ska jag vandra typ i 2 veckor. Jag har aldrig gjort något sånt här tidigare. Jag har vandrat såklart under några dagar, men aldrig 2 veckor. Det blir spännande. Och det kommer vara hög höjd, så om ni har sett mina videos här från Peru så kan jag må lite dåligt, men jag har faktiskt köpt lite mediciner också. Men nu är vi fortfarande på Kära och jag ska åka till något som heter Bechare, tror jag. Så häng med på, det är nog många vloggar på 2 veckor. Nu kommer mitt te här, morgonte. Det blir gött. Ja, thank you. Men god morgon och häng med. Nu snackar vi buss, alltså. Ja, nu kör vi mot Besara eller något sånt. Då är vi framme på första anhalten här. Nu ska vi se hur jag ska ta mig vidare härifrån. Ingen aning. Det var inte jag en enda som ska vandra här. Så ja, low season, så jag har ingen aning vart jag ska nu riktigt. Men man skulle betala någon entry fee här då. Till parken, men ja. vi får väl se vad som händer. Kanske står något här. Men här är vi i alla fall, första anhalten. Där står det, ja. Den bussen ska vara med då. Vart ska man betala? Ja, vi får se. Ja, hamnar på en buss igen. Så jag fortsätter vidare. Jag hittade ingen där jag skulle checka in mig. Och den turistbyrån som fanns där var permanent stängd. Så förmodligen behöver jag inte göra någonting. För jag har ju följt en vlogg. Och det är bra, väldigt viktigt. Men, ja, det är spännande det. Men mot något som heter, ja, någonting. Vi ska käka lunch där och sen så börjar vi väl den riktiga vandringen mot bergen. Så häng med igen. Yeah.
faktiskt visat mitt intyg, eller permanent. Så nu är jag faktiskt i det här området som jag ska vandra i, Annapurna Circle. Så jag hade det här tillstånd helt enkelt, förmodligen. Och så ingenting, de rev pappret och ja. Så, nu sitter jag på bussen och är snart på första stationen, tänker jag, som jag ska börja vandra då. Jag ser hur enkelt det går bli om man går vilse. Så ser, kör vi lunch nu. Lunch är på bordet. Men jag vill lösa en sak eller vad? Ja, nu har jag hängt med någon på bussen där som ska ha lunch. Ska se vad det blir för lunch. Ja, det är en hopp också. Ja. Ah, nice. Thank you so much. Thank you. Hello. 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 Så mysigt det här var. Ska vad det blir. Se vad det blir. Ska ladda mobilen också, tänkte jag. Ja. And then you will write a review. Yeah. Okay? Yes, thank you. Thank you. Thank you so much. Thank you, it was very good. Thank you. Thank you. Whoops, sorry. Så, då har vi ätit här. Och, yeah, thank you. Bye bye. See you next time. We see you next time, yeah. And a lot of Swedish people coming here now. Thank you. Yeah. Thank you. Thank you. Ja, så nu börjar färden mot toppen. Men det var väldigt mysigt här. Man blir lite sugen på att bo här. Men man kanske ska vandra lite. Jag är ju bara upp buss hela dagen då. Hon sa att det tog två timmar till dit jag ska ungefär. Och hoppas det inte börjar regna. För då kanske man tar en mat här. Men vi kör. Det var en god mat. Fyllde upp magen. Ja, men här finns det mycket olika ställen. Här kommer ett litet barn som vill vara med på bild. Choklad. Nu har choklad till. Choklad. Ja, det är sånt som händer nu. Alla barn vill ha choklad. Påminner lite om andra ställen man har varit på i världen. Ja, men nu kör vi. Vandring. 12 dagar vandring börjar vi med nu. Ja, förhoppningsvis. Bye bye, första lunchen. Ja, de första metrarna är avklarade. Ser mörkt ut. Får nog gå på lite kanske. Här har vi skyltar. Mot hållet jag ska till förmodligen. Och jag tror, jag har listat ut att vi ska följa den här markeringen. Kanske. Jag har inte läst någonting om det, men det verkar så.
Får se om det hjälper i de här 12 dagarna. Men här har vi skyltar. Manang är, ja, kommer vi besöka. Det är 2 Manang. Och pilarna verkar peka dit och hitåt. Så, vi kör väl litåt, va? Ja, men ja. Börjar bra. Inte gått vilse än. Good. We have good condition here. Okay, maybe coming back. What's your plan today? He's walking. Thank you. Hello. Hello. Oh, perfect. Tja! Då har vi kommit rätta. Oj, mitt huvud. Då har vi kommit rätta. Checkat in på Mountain View Hotel. Kostar 500. Det är inte mycket. Det är alltså inte 500 kronor utan 500 nepaliska pengar. Men här har vi. Det är lågsång och det roliga är att den sista personen som vandrade checkade in för 2 veckor sedan. Och de ska stänga det här vandrarhemmet för säsongen. Ja, när som helst. Så jag är typ sista vandraren. Och det här är första liksom. Så vi får se hur det går med allt egentligen. Men välkomna till första stoppet. Jag kommer skriva höjden och namnet under här. Så vi vet hur högt upp vi är. Tror det är något 1200 eller något tror jag vi är på nu. Men vi idag vandrar väl 2 timmar idag. Så det är bara början. Vi ska upp innan vi ska ner. Men det går bra än så länge. Men inte så högt upp än. Men nu blir det mat. Sen blir det bara sova. Sen så är det bara vandra imorgon. Tummen upp.
nu har jag fått min kvällsmat. Klockan är 6. Ska vi smaka på lite potatis och ägg. Påminner om något jag käkade när jag var liten väldigt mycket. Men falukorv också brukar vi ha. Stekt ägg. Stekt falukorv och stekt potatis. Mm. Oj, oj, oj. Vilken måltid. Men det händer inte så mycket mer ikväll. Det regnar rätt mycket. Så jag ska väl avnjuta maten nu. Och tacka för att ni har hängt med på den här lilla dagen. Så ses vi imorgon. Alltså i nästa vlogg. Och då ska jag gå härifrån. Som jag är nu. Då ska jag gå i 8 timmar imorgon. Får se hur mycket jag filmar. Det beror på lite hur mycket det regnar. Men här var det väldigt gött. Och vi är inte så högt upp. Imorgon ska jag ta mig till 1700 meter. Så vi tar oss uppåt sakta men säkert. Men det här regnet. Det här kommer ju avgöra om jag kommer vara ute här i så... I 2 veckor. Men det kanske blir bättre när man kommer högre upp. Men det är monsunsisen nu. Ja, men i alla fall. Vi får se nästa vlogg vad som händer. Men ja, glöm inte att tummen upp. Så ses vi imorgon. Alltså i nästa video. Ha det bra. God natt. God morgon. God kväll.